Hallå, det är mycket prat om AI-konst numera. Och jag tänkte jag måste ju testa det där och se vad det är för någonting. Så jag installerar på mobilen min ett program och kör igång helt enkelt. Jag tänkte jag skulle visa några bilder här som jag har gjort på mobilen då. Eller som jag har gjort. AI. Artificiell intelligens är det som har gjort de här bilderna. Så skriver man in antingen en hel mening eller så ett ord, men jag körde två ord då. Och vad jag skrev in var Christmas presents. Det är ju trots allt jul nu. Men det var inte många presenter som var med på de här bilderna. Men det som blev, det var helt okej och jag är imponerad egentligen. Så vi kör igång här då som ni ser. Och det här är första bilden som jag testade då idag. Jag testade häromdagen också. Men jag tänkte jag skulle testa en gång till idag. Och man kan säga siluetterna ser bra ut så här, men när det blir riktigt nära då ser man att det är lite fel någonstans. Men det är helt okej tycker jag, för att det är trots allt en artificiell intelligens som har gjort det här. Så att helt okej. Här är bild nummer två då. Går vi till bild nummer tre. Den här vart jag faktiskt en riktig favorit i mina ögon. Det var lite julstämning och snö som faller. Den här var också rätt så bra. Bild nummer fyra. Tar vi femman. Den där vart lite rörig, men samtidigt så tycker jag den var helt okej. Okay. Julgranen här, den hade man ju velat haft upp lite då på bilden, men det är helt okej. Okay. Tar vi den sista. Nej, det var en till kvar där. Den här vart också okej. Okay. Man ser toppen på ett högt berg här, eller fjäll då. Det här vet jag inte riktigt vad det är. Den tyckte inte jag riktigt passade in där. Men julgran på terrassen här och altan. Och här ser ut som en liten, jag vet inte vad det är, en hydda eller något sånt kanske. Jag vet inte. Men den var okej okay också, förutom det här då. Den här är väl också okej. Okay. Och det här är väl det som var närmast Christmas present. För det ser ju ut som det är någon som håller på och sliter av julklappspapper ifrån någon julklapp. Och kanske på väg hem, inte vet jag. Det finns lite julgranar här, ser man. Och någonting, vet inte riktigt vad det är. Artificiell intelligens. Som gör konst. Otroligt. Men intressant. Och nu har jag provat på det och det var allt för den här korta videon. Och med den säger jag dessutom god jul och gott nytt år. Förhoppningsvis så blir nästa år ett bättre år för oss alla. Hej då!